Det stormar i toppen på Malmö-moderaterna. Elin Fjällman Jaderup på Sydsvenskan. Vad är det som händer? Det som har hänt idag är att Anja Sonesson, som är oppositionsledare idag och partiets första namn, har deklarerat att hon inte kandiderar till första platsen på partiets kommunfullmäktigelista till valet i år. Vad ligger bakom det? Det som direkt ligger bakom det är att partiets medlemmar har hållit ett så kallat internt provval där Anja Sonessons kollega på kommunalrådsavdelningen Stefan Linde har fått starkare stöd. De byter plats kan man säga. Det är faktiskt för tidigt att säga. Det Anja Sonesson har sagt idag är att hon inte längre kandiderar till första platsen, men vad det egentligen betyder för henne vill hon inte utveckla idag, och hon svarar inte på frågor om vilka poster hon kandiderar till. Helt klart är ju detta en förlust för Anja Sonesson och en överraskning för oss och säkert många andra också. Hon var ju första namnet i förra valet och allt tyder väl på att hon skulle vara första namnet. Eller mycket tyder på att hon skulle vara första namnet nästa år också. Men uppenbarligen så finns det ju en spricka här och en ledarstrid.